hugga det. Ja, jag ser detta. Ja. Oj, oj, oj. Här var vackert. Där vi idag blir bemötta av inte en svärd, vad heter det? En varg, utan en rodd. Vad kallas det? Årstid. En årstid. Som blir... Och en frid för den levande kungen. Han lever! Hurra! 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 Vi kan ha en till här bara. Vi kan ha en tredje här bara.